Du, först och främst måste jag säga grattis såklart. Och så undrar man då, hur blev det något firande alls för din del? Det var ganska lugnt. Vi gick ut och käkade en middag, jag och några vänner här uppe i Stockholm. Bara. Lugnt och fint. Hur kändes det då? Nej, det var väldigt trevligt det med. Men det är klart, man hade velat vara med och fira med grabbarna. Men de, vad jag förstått på Snapchat så hade de rätt trevligt. Ja, har du följt någonting hur firandet gick till där nere? Ja, jag fick massa bilder och sånt under kvällen. Det var, verkar vara trevligt. Ja, men hur kändes det då? Det måste ha varit jobbigt ju. Nej, det är en stor ära att få vara med här. Bara. Det är jättekul. Mm. Ja, hur glad är du över det här SM-guldet då, till att börja med? Det är absolut mitt andra SM-guld på 2 år, så det är väldigt nöjd, måste jag säga. Mm. Och nu, landslagsspelen, del var ju ganska överraskade när du tog, ut i truppen. Hur reagerar du själv? Det känns som det är ett kvitto på att man har gjort något bra i år. Vi har ju haft en bra säsong med Malmö hittills, så det var väldigt kul att få komma med här. Men var du väntat då, eller var du överraskad? Ja, lite överraskad jag också faktiskt, men jag är väldigt glad. Reaktionen då? Vad tänkte du när du fick höra att du var uttagen? Ja, det bara att kliva dit och göra det man är bra på liksom, och se hur långt det räcker. Men det är en sak att vara med i truppen och en sak att verkligen få spela sen på plan. Hur går dina tankar där? Hur känner du att du har för chanser och möjligheter? Ja, men absolut. Det är som du säger, det är lite annorlunda där. Men jag siktar på att göra bra träningar här liksom, och så får vi se hur långt det räcker. Mm. Vad ger du dig själv för chanser då att få spela mot Ryssland? Det är lite svårt att säga kanske, men vi får se första träningarna här, ser hur det ser ut. Mm, det är ju lite skavanker på spelare här och var. Du känner att du har en möjlighet att få lira då? Ja, vi får se. Det är svårt att säga om just nu. Okay. Vad tänker du annars då? Hur mycket har du hunnit sätta in någonting i motståndet än så länge? Vad som väntar nu? Erik sa ju att han är ganska, var lite irriterad på att det var väldigt kort om tid att få ihop truppen inför den här matchen. Ja, det kan man förstå, men Det är ett motstånd som är bra, absolut. Men vi har goda chanser att vinna den här matchen. Mm. Okay. Återigen då, stort grattis. Tack så mycket. Tack.